Rätt! Låga start som innan. Vi har fyra semifinaler. På gång 1, Svensson, Löftadalen. På gång 2, Brönsberg, Humata, Gunnarud. På gång 3, herrar, är det Björk, Glatovic, Röge, Löftadalen. Och på gång 4, har vi Svensson, Löftadalen. Och Humata, Gunnarud. På bana 3 så hänger Luftadalen, första draget in mot Björke. Oh, yes, get out!